gammal den här. Är det komplicerat? Jakob, inte alls att vi är spränga. Vad super! Det är så här. Det är roliga grejer. Ja, verkligen. Och mycket te också. Ja. Det luktar ju kryddor. Nej, jag vet inte. Vi måste ta turna. Jag vet, Avakas. Jag vet att jag måste zapreta dem, för att jag måste vrata dem. Ja, inte för något. Poetry in motion. So beautiful. ska vi äta bönor till det här alltså? Såklart. Kommer vara jättetrevligt i bilen. Oh, lite rätt. Vi ska äta det. First class graf. Graf is the one of... Det är samma pris här. Så mer med? Ja, men Emma är ograd. Jesus, vilken ledord! Så tog jag en sen i musik att jag tog äta. Ja! Bra jobbat! Och så ska de upp här. Christer! Och så langen då. Så hoppar du upp där, Jesper, så tycker jag upp till dig. Jag kommer inte hoppa någonstans. Jag är för bakis. Det är tungt. Det var en. Det är 200. Så det är... Jag behöver ju reda fram till det där. 188 kvar! Åh! Åh! Не влекуй ни я. А, сукума Возборлов. Сукума Возборлов вчера с майонезина. Дете го нищо не ядено, нас да само го тренаме да се туфта, да се туфта. А я последния път, патко увидо, дете го беше... Я ви загурам. Поднем се горе оглава. А, шо е? Айде, сукума Возборлов. Добро, моле. Бай, гълз. Чува, че дифа е, че дифа ли? Шайче, мисля да падна шайче. Чекай да те отшвърди. А, пусичо, не е багайле. Yes, excellent planning, as usual. Vi kanske hittar ett nytt exempel om det här. Ja, vi... Det är väl bara att köra rakt på den här egentligen. Ja, vi... You go bara straight now. Ja, bra jobbat, Mattias! Aj, aj, aj.
Okay, see, yeah, there. That you can throw a coin and make a wish. Can you just cook us some bacon for that? Yes, it's not here. Oh, ser du mamma? Jag har inte klappa. Mamma, får man klappa? Han är rädd, mamma. Han är inte rädd. Okay, okay. Go. Åh, oh, det ser fantastiskt ut. Oj, hur många långa. Ja, tack. Splendid. Mm, jättegod. Och månen. Månen är åt fel håll här i Makedonien. Så nu vet jag. Skål, ta mig fan. Skål. Dobre. Bo ću vanna što je napred ti. Ili ću mi napreš? Tak. Det är säkert billigare än det gör en vikt på bagaget. Falla. Superfalla. Hon såg ju bra ut. Ja, vad snygg. Är vi framme i Skopje? Skopje Airport. I have it. Tomflaska? Ja, och en tom flaska. Vad konstigt, det var ju full i morse ju. Hur kommer det sig? Ja, men det var jättebra. Ja.